betydligt mer folk nu än förra gången. Ja. Nu är det ju någon framför. Jag tyckte jag fick ju springa själv i stort sett hela hit. Är det härligt, Sture? Ja. Det ska komma två tjejer ihop. Ja. Härligt, Skoglund! Ja. Hur mycket har det gått nu vid 14? Det är 9 minuter. Vad ligger hon på? 1-0? 1-0-6 nu. Ja. Och något är 23 vid 5. 1-0-7 snart. Ja, och 48 vid 10. 9 minuter efter is. Du ser pigg ut. Ja. Oj, kolla. Ja. Det var intressant. Det. Ja. Har hon tagit någon placering då kanske? Det var ju långt efter... Eller Meta var ju långt efter henne. Ja. Det är bra, Nordin! Det är bra! Han vann 1999 och hans kusin Katarina Persson vann tjejstilmet för en liten sån. Det kan hjälpa lite forskning och trots att det är riktigt bra om det har varit. Jag är inte lille mor jag som delar. Och vi kommer också nummer 75. Han står på varmning. Han är bara kvar den. Bengt Sjöberg som ligger tungt i SK. Gör sin sjätte mara här. Vilket tuffar den Bengt Sjöberg. Hon växlar alltså som andra dam i årets tjejstil. I årets fixmåla, förlåt. Hon piggar det, tycker jag. Dyker hon alldeles snart upp här i kolla. Hon springer förbi Hemköp nu. Och det är alltså nummer 287 Elisabeth Kvart ifrån Vallentuna som kommer och skicka iväg Jakob Pulas ut på det andra och sista varvet in i Mara. Hon gör det som andra löpare i Thank you.
för varvning kommer också nummer 208 Björn Kikson. Daniel Rickardsson har kommit nummer 202. Han är också till första utmaningen. Det är en vän med gott. Så han går en bra start på den andra varvet. Om man jämför med det Det var otroligt bra lekegården, mycket folk var... Hur ser det ut? Om man jämför med fjolåret? Ja, utbildning till föreningarna kommer ligga på samma nivå. Vi räknar med lite mera, men ungefär lika än 40 000, 45. Hur många år sedan är det? Det är inte alls så många år sedan. Då ska vi ha en mixavgång i nummer 273, Ulrika Ramberg, som är på väg in för att växa över till Lennart Sjöblom. 273 alltså Ulrika Ramberg, Lennart får göra sig beredd att ställa upp en startplan. De svänger för IK Jarl. Jag har tillsammans med kanalen och tänkte ställa frågan till någon som har varit en skenhet på trömmetleken. För något år sedan så började vi ta betalt. Och i år har de påstått att man har 100 kronor på poäng. Hur har det mottagits av Söderhamnarna? Ja, det kan jag säga negativt. Jag vill bara konstatera att leken ligger fel i förhållande till plånboken. Skulle leken lägga i slutet av augusti eller början på augusti så har det varit roligare för alla. Men jag vädjar till nästa år. Leken kommer inte att bli på plats. Tack så mycket. Vi har på väg hos 20. Det är Bosse Olsson, mina damer och herrar, han gör sin 20:e nara. Han har varit en av den här konstiga hobbyverksamheten i 20 år. Där gör han vandringen i alla fall och då har han bara hälften kvar. Fortsätt. Då fortsätter vi prata. Han har ju rätt minnar på folk som han om. Man ska ta till exempel Magnus Uggla, Thomas Rubin, Ulf Nobel och det som är oerhört fyra artister. Tror du på något sätt att han kan finna sig? Ja, det är gott att göra det. Det är väl att man kan namnge dem i tidningarna runt om här. För det är ett fåtal individer som jävlas med oss. Jag har inte tråkigt på det. Och något inne som jag tycker är mycket tråkigt är att det här är den absolut sista trömmingsmorgon 2002. Du har trömmingsmorgon i 20 år. Jag har vuxit upp med sett i stort sett varenda trömmingsmara om ni står här. Men det här är den sista. Vad kommer hända nästa år? Utan trömmingsmorgon så känns det lite grann som... Där kommer Ingvar Lange som gör ett inhopp här. Plus att vi har Anders Hoffman med flygande toppen på väg inför varmning. Anders som har sprungit så mycket som 15 mare. Jo då, frågan är befogad och så här ska vi försöka ha för kommande år också. Jag vill nu ta mitt tillfälle till att tacka alla dessa funktionärer som har stöttat Sandinbrott och Maran och Strömmingsleken under så lång tid. Det är fantastiskt. Ni har gjort ett fantastiskt jobb, alla som har hållit på med. Vi har en samling på mix, det är nummer 200. Vi löper här genom att jag har pratat här uppe på bråket. Jag har några frågor kvar till Karl-Arne. Jag sa så här. Att Strömmingsmaran i år är den sista Strömmingsmaran. Men vad kommer hända i framtiden? Ja, det är valår i år. Politiker brukar lova att oerhört mycket. Men kan du lova att det händer om det nästa år så kan hålla oss då? Ja, det är svårt. Jag kan inte lova för alla dessa funktionärer. Men jag vädjar att ni tänker, vi kommer samarbeta med ett gäng här i fortsättning. Det blir löpare som startar kanske olika tider för att få lite utspridning på det hela. Och det kommer ske alltså ett spindelopp under ett par timmar här, tror jag, på söndagen. Och det behöver här i Söderhamn. Det tar vi som ett löfte från en idrottsledare och de brukar hålla vad de står för. Vi tackar Karl-Arne Karlsson för årets strömmingslek och de önskar honom och han sa lycka till i fortsättningen. Jag kommer att stå med 67, det är Laila Engren som växer över till Hans E. Kan vi inte känna på att löpa den, men jag känner att vara en fotbollsspelare i Söderhamn och i Eskoberg. Och så ringer vi från Ulrika Svensson, som är i kurvan här. Så
och Jan Svensson var på väg. De är klara nu. På väg in förvarning har vi som första gång tror jag nummer 106. Nummer 106 är tidigt ut. Och ni som var med i fjol vet att vi tog hem seger i Damhara då. Vi tar också nummer 69, det är Margareta Land, Friven Helsingfriven. Det var alltså de två första tjejerna som vallar. Och vi önskar dem lycka till nu på det andra varvet. Det är också nummer 241 och det är Peter Esterling i Tomora. Så kommer den här andra Mats 20, eller den andra 20, det är alltså Mats 266, Lena Kron, sagt nummer 288, Margareta Zackrisson är alldeles strax på väg inför växling i Mixmara. På tiden 1.43.32 och här har jag hämtat igen igen. Just nu är det två löpare som ligger i täten. Det är 87 Mikael Forsmeter och den är 109 Per Södergren, Jäntavängarna. Just alltså den är största mitten och på flexamiteten släppa. Den är tänkt att ta av i en ö på täten och måste ganska här lukta för löparen och tre. Det här kan bli spännande att följa, alltså nu blir sunt så är det två löpare i täten och det var nummer 87 Mikael Forsling samt nummer 109 Per Södergren. Nu har förvarning på mästen, det är nummer 272, det är Lena Kodin, Iksunds SK, som vill att Stefan Furo ställer i ordning sig för att ge sig på Lena Kodin, på väg in för en växel. Och varvar just nu är nummer 216, Hans Andersson, springades för Halstahammars SK, han gör sin tredje mara här idag. Jo, vi ska återkomma till täten, enkelt ett som blev en kvartett. 272, Lena Kodin, hon vill växa över till Stefan Furbo, det är alltså en missväxling vi handlar om när vi pratar om. Han fick inte problem med växlingen här, men vi lovar att försöka lämna oss. Det gäller bara oss att vi får förvarningarna i rätt. Men vi ska givetvis också ta ut nummer 71, Jan En från S-löparklubb ut på det andra varvet här i Strömningsmara. Han har också sin första Strömningsmara. Igen på honom ut. Förvarning på mixen nummer 269, Emily Sureskog.